Det här med välfungerande team, hur svårt ska det vara egentligen? Hur kan det vara så att en del team fungerar så fantastiskt bra och andra inte alls? Jag har sett team med alla de rätta externa förutsättningarna brista i samarbetsförmåga. Jag har sett team sammansatta med de tekniskt sett bäst rustade medlemmarna inte leverera alls. Jag har sett välfungerande team med hög leveranskapacitet i stora tröga organisationer. Och jag har varit i team där det syns som att allt bara fungerar oavsett vad det är som kommer i våran väg. Och vad är det som gör skillnaden då egentligen? Är det rätt människor, rätt kompetens, rätt antal personer i teamet, rätt processer, metoder, rätt chef, rätt företag? Kanske allt det. Jag tänker i alla fall idag berätta om tre hörnstenar som jag tycker är ganska viktiga att hålla efter i ett team för att få till ett välfungerande sånt. Och de är accountability, responsibility och trust. Jag kommer att prata om hur avsaknad av de här märks. Jag kommer även ge tips för hur man kan bygga upp dem. Det kommer kanske inte vara några nyheter för er. Utan jag vill bara dela med mig om hur jag brukar jobba och vad jag brukar observera när jag kommer in i ett team. Men vi startar med betydelsen. Hur jag anser att vad de betyder de här orden. Så accountability då. Det är vad jag tycker är att det är teamet som har en uttalad ansvarighet. Ansvarsskyldighet. Man kan göras ansvariga för sina handlingar. Man ska kunna ställas till svars av varandra. Och även utanför också som ett helt team. Till exempel när jag committar fulkod som gör att hela vår produktionslinje bara stannar. VD:n kan komma, min teamkompis, vem som helst kan komma och ifrågasätta mig och läxa upp mig för det. För det är faktiskt min skyldighet. Det ska finnas en tydlig ansvarsskyldighet hos mig och hos teamet. Att det är faktiskt vi som ska hålla vår produktionslinje igång. Responsibility då. Det är att teammedlemmarna har ett tydligt ansvar för någonting. Man ska se till att någonting går i uppfyllelse. Det finns en känsla av ägandeskap för uppgiften också. Och jag kan också ställas till svar individuellt här med. Alltså när jag förbinder mig till att lösa en uppgift som jag tagit åt mig i teamet så gör jag det hela vägen. Med eller utan hjälp med andra såklart. Men det är jag som ser till att jag får det här kvalitetssäkrat och gjort. Trust. Ja, det är ju förtroende för varandra då. Det kan ju även gälla att teamet i sig har förtroende utifrån sett. Men jag kommer inte prata så mycket om det idag. Det innebär ju då att vi har tillit till varandra. Man tror och litar på förmågan att andra agerar korrekt. Det vill säga att mina teamkompisar, de litar på mig. Att jag kommer att göra det jag har sagt att jag ska göra. Och att jag ber om hjälp när jag behöver det. Så vi börjar om igen. Hur märks då avsaknad av ansvarsskyldighet? Ja, det finns oftast inget mål som teamet strävar efter. Det finns en ganska stor omotivation och ett lågt engagemang hos teammedlemmarna. Det är väldigt otydligt och oklart och det påverkar ju också förväntan såklart. Vad kan man göra här då? Ja, jag tycker, alltså mål och tydliga förväntningar, det är ju det man behöver sätta upp. Och visualisera dem, naturligtvis. Våga lämna ägandeskap till teamet. Vad den gäller egentligen. Lösningsplaneringsfrågor. Försök inte att detaljstyra, utan engagera istället. Håll efter och vårda alla överenskommelser som ni gör. Gör dem viktiga och betydelsefulla. Det ska menas någonting med dem. Involvera beställare och intressenter, naturligtvis. Knyt dem nära och låt dem visa för teamet. Och bevisa också för teamet att det är de som, och deras leveranser som är betydelsefulla för hela företaget och för kunderna. De övningarna som jag brukar göra, jag har gjort workshops kring vision, mission och själva teamsyftet. För att förstärka en röd tråd genom hela vägen. Så att man förstår varför är vi ett team och vad ska vi åstadkomma för det här företaget. Även tagit fram working agreements för att tydliggöra förväntningar och do's and don'ts. Och naturligtvis använda demos och reviews för att knyta beställare och intressenter tillsammans med teamet. Då. Skapa förhållanden egentligen. Avsaknad av responsibility, avsaknad av ansvar.
Vad händer då? Det blir ganska gnälligt. Rätt mycket gnälligt faktiskt. Det är ofta någon annans fel. Allting är orättvist och ointressant egentligen. Att ta risker för en teammedlem, det är superläskigt. Och det gör ju att ingen törs gå utanför komfortzonen. Här är det otroligt viktigt att kontinuerligt jobba med feedback. Kolla också upp, hur motiveras dina teammedlemmar? Försök att knyta ihop det med den här röda tråden jag pratade om när det gäller accountability. Vad motiverar mig att uppfylla målet för företaget? Skapa förutsättningarna för att kunna ta rätt ansvar också. Rätt kunskap, rätt mandat, med mera. Ge support till alla teammedlemmar att sätta upp den här strukturen. Och visualisering av arbetsprocessen, den är nog så viktig den också. Ju tydligare den är, desto enklare är att bygga upp förväntningar. Här börjar jag jobba med att sätta upp tydliga rollförväntningar och working agreements. Vad kan du förvänta dig av mig i min roll och vad kan jag förvänta mig av dig? Och vad är det som faller mellan stolarna egentligen? Kan vi hjälpas åt att göra det? Jag har även jobbat med Thomas Averys responsibility process för att faktiskt få insikt i hur man kan ändra beteenden för att kunna börja ta ansvar. Och så just det att gå igenom motivation hos individer. För att kanske också till och med hitta passionen. Och avsaknad av förtroende då? Ja, här blir det ganska stökigt, för man litar ju inte på sina teamkompisar. Det blir ofta små silos där man sitter och jobbar väldigt mycket för sig själv. Man litar inte på de andra och delar inte med sig heller. Och man vågar absolut inte blotta sig för någon annan. Be om hjälp eller ens säga vad man tycker eller stå för det. Så samarbetet är ganska obefintligt här. Och här behöver man träna upp att ha en öppen kommunikation. Bygga upp den här ärligheten. Lär känna varandra personligen. Det är viktigt. Man behöver inte bli privat för det. Men man kan dela med sig lite grann. Familj, hobby, värderingar, motivationer. Och se till att eliminera alla frön som finns till att starta upp ett blame game. Motivera ett lösningsfokuserat synsätt istället. Och supporta de här hälsosamma konflikterna som kan finnas. Egentligen kan man skapa dem. Hantera oenigheter, inte bråk. Man ska inte fightas med varann. Men se till att ha ett engagemang i era diskussioner. När det gäller lösningar, prioriteringar eller vad som helst. Låt alla få spegla och uttrycka det man tycker. Träna på feedback är återigen väldigt viktigt här. Och starta med dig själv. Lyssna, visa dig sårbar. Led med exempel. Här har jag lånat Patrick Lencionis övningar med personal stories och team effectiveness. Och det beror på lite grann vilken mognadsnivå som teamet är på. Det finns en rad olika feedbackövningar som man kan leka, spela, träna. Både på att ge och ta emot feedback. Och retrospektiv är ett fantastiskt tillfälle till att träna på det här. Och använda olika metoder som supportar olika delar. Eller olika tillstånd egentligen som finns i teamet där och då. Och se till att de stöttar och supportar feedback. Jag försöker se till att skapa en miljö som är trygg för att kunna tala öppet tillsammans. Och där man lär sig att lyssna på varandra. Mm. Det här var mina tre hörnstenar. Jag tycker de är ganska vitala för att få välfungerande team. Och det finns ju säkert massvis av fler. Kanske att vi kan prata vidare om era tips och tricks till mig. Tack!